Okej, okay. figuren visar grafen till en funktion f av x. Så här. Den här funktionen. Eh, vilken är funktionen f av x? Och då tittar man där. Den punkten där man träffas i, i axeln. Där är det m där. Som ni ser man räknar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Då är det m av x. Titta på om jag skulle eh, till höger upp och ner. Så Den här gången går jag ner. Så Det betyder att det blir negativ. Det är två steg där. Så om man skriver f av x. Om man skriver det. Här man F av x eller lika med. Här är den anadon. Lika med. Negativ. 2 x plus 6. Eh, det skulle finnas en spegel, heter den. Jag skulle kunna förbereda en liten stund. Vänta bara. Okej, jag har förberett. Det är här. Vilken är funktionen f av x? När grafen till f av x speglas i y-axeln bildas en annan funktion g av x. Bestämd g av x. En spegel betyder att oh, de de är motsats varandra på något sätt men de träffas ändå i den där punkten och lika långa i den här punkten från 0 till positiv 3, 1, 2, 3. Det måste vara 0 till negativ 3. Så är det med speglar. Ja. De är lika långa ifrån spegel. Spegel, bild och den avbildas. Eh, Så ska vi titta. Det är lite fysik i den. Så jag har förberett här. Jag ska bara se till, se till att vi får ett linje. Det är inte exakt men åtminstone när ni ser hur det ser ut. Eh, jag ska bara ta bort den här. Ta bort. Så ser ni den nu. Där har jag nu. Och den här har samma M-värde men då har det blivit positivt istället. därför att om vi går eh, tar en punkt där till exempel en till höger och då får vi två steg uppåt så det istället det blir positivt. Så jag kan B nu då. B, så G av X är, det, är lika med 2X plus 6. C, när grafen till f av X speglas i X-axeln bildas funktionen h av X. Bestäm h av x större. E, vår spegel just nu är X-axeln, så det betyder den punkten. Speglas i x-axeln. Det måste vara bakom x-axeln. Så om det är 6 där, det måste vara negativ 6 där. Jag ska bara räkna 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och det skulle vara den, i den punkten också. Därför att den träffas, speggen. Så den här, måste, den här linjen måste träffas också. Eh, speggen. Okej. Okay? Så. So, jag ska förbereda och vi ses snart igen. Uh, jag ska titta på linje också så att ni kan se hur det ser ut. när är den för er. Nu uh, ser vi. Jag ska rätta en linje. Så. Och då ska jag bara ta bort den här då. Ta bort. Och så ser ni att den linjen och den linjen är parallellt med varandra. Alltså 1, 2 där, 1, 2, 1, 2. Alltså den ökar 2. Då måste det vara para, parallellt. Eh, så det måste vara 2x också. Men m däremot är, är motsatsen till g av x. Det måste vara minus x där. som jag ska... Jag kan få rött där. Jag kan få C där. Så är vi H av X istället stället är beteckningen den här gången. Det är den som är bra med den här beteckningen f av X. Därför att man kan använda vilken bokstav som helst. H av X, det kan använda i av X också. Så det måste vara två X fortfarande men en blir negativ 6 istället.